Hej allesammans! Idag ska vi öppna Kylie Cosmetics adventskalender. Och den här adventskalendern är en 12 dagars adventskalender som säljs exklusivt på Nordstrom i USA. Men Nordstrom skickar till Sverige. De gör det fort också, det är inga extra avgifter eller tull eller så. Så jag har köpt den till er och jag har köpt den till mig. Så i den här videon så kan ni alltså vinna en sån här. Och det är alltså en 12 dagars adventskalender med Kylie Cosmetics. Och vad jag förstod det som, för det är en ganska dyr kalender, så vad jag förstod det som så är det typ mer eller mindre bara fullstorlekar den här. Jag har testat ganska mycket Kylie Cosmetics. Jag har testat all Kylie Skin som kom till Sverige. Jag har inte testat alla nyheter dock. Jag har också testat smink från Kylie Cosmetics och jag har testat någon kollektion, Kylie Jenner och eller Kylie Cosmetics och Kendall Jenner bland annat. Den var jättetrevlig tycker jag, den kollektionen. Så jag är ändå positiv till att det kan vara några godingar i den här. Så jag tänker att vi hoppar in i den här videon. Glöm för tusan inte bort att tävla. Som sagt, jag har köpt en kalender bara för att en av er ska kunna få chansen att vinna. Alla regler för den tävlingen står nere i beskrivningen. Väldigt simpelt. Och jag hoppas att ni kommer att tycka om det. Glöm inte bort att prenumerera om du gillar mina kalendervideor. Det betyder så mycket för mig. Nu hoppar vi in i 12 Days of Kylie Jenner. Och den har en liten plastflurp här över. Som vi kastar iväg. Och sen så. Jag vet inte om jag vågar ha den stående. Jag tror att jag gör så här. I lucka nummer 1. Så ska vi se vad som gömmer sig. Det är en penna. Det är en Kylie Jenner lip liner i 808 Kylie. Den ser väldigt lik den färgen typ som jag har på mig idag. Och det är, jag hade den här nyss. Det är det här lipglosset, men det är crayon ifrån LO Cosmetics i sepia. Som är magnifik, så är väldigt brun och fantastisk. Och den här ser väldigt väldigt lik på det. Spännande, är det någonting som Kylie Cosmetics är känd för? Så är det ju sina lip liners. Så jag tror att jag stoppar tillbaka de här igen. Så att jag vet vart de låg. Sen vill jag säga det också. Vill ni att jag gör en liten video? Det blir inte så mycket annat video här på min YouTube. Men vill ni se en TikTok, en Reel, whatever på alla de här grejerna, så testar jag dem mer än gärna. Lucka nummer 2. Vad har vi fått där då? Vi har fått ett glas tror jag. Ja. Åh vad fint. Jag har några glas ifrån Kylie Cosmetics. Så är det någonting som jag verkligen, verkligen gillar, så är det deras gloss. Det här är High Gloss i Clear 317. Jag är ganska säker på att jag har den här. Det är ett genomskinligt gloss med lite, och då menar jag lite rosa. Men det är alltså Clear 317 High Gloss. Nej, glossen ifrån Kylie Cosmetics är riktigt, riktigt bra. So I like that. Jag tror att de här kommer bli så fina ihop. Nu är jag taggad. Jag kanske gör den videon på Instagram och TikTok utan att ni bryr er hörni. I nästa så har vi ett liquid lipstick. Och det liquid lipsticket är i färgen Kylie 808. Är den här tänkt, och jag måste lägga den upp på det här så vet jag inte vilka jag öppna. Är det här tänkt att det ska matcha, så har jag 808. Okej, jag hade ju inte använt dem här ihop. Det är en, fast det är klart det kanske Kylie gör. Det är en brunare och själva liquid lipsticket är typ mer rosa. Typ lite mer mavigt. Jag ber om ursäkt för naglarna, så jag nageltid imorgon. Det blir bara en hög adventskalender här som ni får när mina naglar ser ut så här. My goodness. Kul! Liquid lipstick, lipgloss, lip liner. Precis vad jag förväntar mig av Kylie Cosmetics. Sedan har vi fått, allt verkar i alla fall vara i fullstorlek hittills, vilket gör mig mycket glad. Det här är deras Brush Tip Liquid Eyeliner Pen i svart. Vet du vad, jag minns inte om jag testat den här. Det här är ett litet tag sedan Kylie Cosmetics kom till Sverige. Och då gjorde jag ju ett test på allt som de släppte. Men jag är lite osäker på om jag testade eyeliner, det känns som att jag borde ha gjort det. Jag minns inte vad jag tyckte i så fall. Men det är i alla fall den svarta eyelinern, om de nu har flera. Fyra luckor, fyra fullstorlekar. Något säger mig, fortsätter det så här så kommer det ju vara värt det om ni vill testa Kylie Cosmetics liksom. Vi som ett roligt kit. Lucka nummer 5 i alla fall är ytterligare ett liquid lipstick, matte liquid lipstick. Hur ska vi se? Och det är i färgen, åh herre min gud. Vad är grejen med att allt är så litet? Behöver hämta mina glasögon. Jag tror att det står 301. Jag kan ha fel. Det står i alla fall Angel. Den här
hade jag kanske valt mer till läpparna vi fick. Men man kan blanda som man vill. Jag tänker bara att de hade samma nummer de här. Så rent krasst borde de tycka att vi har samma. Jag älskar ju inte liquid lipstick, så det får gärna vara sista liquid lipsticket. Det är det säkert inte, det är väldigt Kelly Cosmetics. Men jag har så jävla torra läppar, och värre blir det nu ska ni veta när vintern kommer. Och älskar ju en glossy läpp, så I'm not sure. Men hoppas inte att det kommer alldeles för många fler. Jag vill hellre ha ett gloss. Nu är det den största lådan av allihopa. Och nej. Nej, men man får aldrig göra så här. Nej, men man får aldrig. Vi har alltså fått ett jävla hårband i en 12 luckors. För alltså, jag ska på riktigt avbryta allt det här och berätta exakt vad jag betalade för den här. Det blir ju lite avgifter och sånt, men det betalar man liksom på Nordstrom. Nu ska vi se här. Här går det inte att hitta. Nordstrom. Shipment confirmation. Jag betalar alltså för en sån här. Eller för båda de här, allt som allt. Ni får bara slå det på hälften, betalar det 5926. Så 3000 kronor per kalender. När alla taxes och sånt är färdigt. Och det är ju egentligen, systemet är lite konstigt tycker vi. För att i USA så står ju alla priser utan taxes. Så det hade liksom blivit plus även i USA. Men sen så är det då tullar och sånt. Man betalar liksom allt och stånd, så det är inga extra avgifter. Mer än det du betalar på hemsidan. Men det får inte vara en grej som ett hårband. Det gör mig jätteledsen. Jag hade förväntat mig typ liksom en palett i den. Förstår ni? Nej, fy, så besviken. Seven. Jag får se här då. Oj, inte ens en fullstorlek. Kylie. Kylie Skin Clarifying Facial Oil. Vad som är clarifying, det står lite information på baksidan här. Vad som är clarifying kan inte svara på utan det. Jag har inte testat den här. Jag gillar i regel oljor, speciellt på vinterhalvåret, för att mjukgöra huden. Och väldigt smidigt i foundations och concealers och sånt för att ge mer fukt när mitt smink inte sitter fint. Jag har till exempel, ja, ni hör ju att jag är snuvig. Det är en blandning med en allergi och kanske en liten förkylning. Och jag är helt röd och cracklig runt näsan. Och då har jag liksom blandat lite olja där. Men det här är som 10 ml, vi har alltså inte ens fått en full storlek. Från Kylie Skin. I'm just saying. Ja, det började ju jävligt bra. Slutar ju lite mindre bra. Om ni. Oh, jag har fått en till mini. Ah! Okej. Okay. Coconut body lotion. Den här är skittrevlig. Men fuck så jävla pessigt med 30 ml body lotion i en kalender jag betalar 3000. Nio, jag ska inte ranta mer, låt oss komma igenom det här. Jag är så besviken, och det finns liksom inga luckor till några stora produkter heller. Jag fattar då att en del adventskalendrar kostar alltså typ kanske 2000 kronor och det är full size i hela. Det här är i alla fall en liquid lipstick i Mary Jo K. I det är i alla fall den röda, jag ser inte numren. 402 kanske. 422 kanske, svårt att säga. Rött liquid lipstick, I'm over it. Jag tycker redan inte om den här. Spendera era pengar på någonting annat. Vad har vi fått här då? Om ni, deras billigaste hudvårdsprodukt. Och vad är det? Jo, deras läppskrubb. Kostar exakt 2 kronor att göra en sån här. Det är inte ens en fullstorlek här heller. Sugar lip scrub med en sån här liten spatula. Jag är tyvärr glad att jag spenderade 6000 på den här videon, hörni. Lämna en liten extra kommentar som stöd alltså. I lucka nummer 11 så har vi fått, den här är jättebra. Inte för att jag förlåter dig för det, lilla Kylie, men det här är deras lip oil. Jag ska se här vad den har inget namn eller. Ja, skitsamma, det är i alla fall den genomskinliga lip oilen. Jag har en sån sedan tidigare, magnifik lip oilsen ifrån Kylie är ljuvliga. De är så bra. Jag köpte en trio också när de släpptes här i Sverige. Men I don't fucking know. Sista luckan, ja, det är ju läpphänna då. Eller något sånt. Nej, det är till och med en gel eyeliner. Det är inte ens en läpphänna. Vilket i och för sig inte gör så mycket, för vi fick ju mest läppprodukter. Det här är Kylie Cosmetics Shimmery Brown Gel Eyeliner. Vad ska jag säga? Köp inte den här kalendern. Alltså det är inte värt det. Hade den kostat, jag vet inte. Alltså Kylie är ändå ganska dyrt.
Får man ändå säga. I alla fall i Sverige. Det är inte jättedyrt i USA. Men de enda fullstorlekarna vi får är ju läppprodukter. Och det är ju inte supermycket. Det är ju inte 3000 kronor värt. Vi har ju fått en läpppenna. En shimmery brown gel eyeliner. Flytande eyeliner. Tre hudvårdsprodukter. Det är också tre skittråkiga hudvårdsprodukter. I små storlekar. I don't care. Den är inte värd det. Jag vet inte vad de skulle behöva betala i USA rent krasst liksom. Så. Men det är inte värt det i svensk valuta i alla fall. Är ni skitsugna på den? Så finns det ju som sagt på Nordstrom. Och det var väldigt smidigt. Kom på typ några dagar. Jag tror jag beställde den. Ni får nog den här videon samma dag som jag spelade in den. Det är så alltså tisdag den 27 september idag. Och jag tror att jag beställde den kanske typ onsdags eller torsdags. Kanske. Så bara några dagar liksom. Så att det gör mig ändå glad. Och det var inget strul och det var väldigt smidigt. Och hemleverans och så. Men nej, det är en dålig kalender. Speciellt en 12 dagars. Very not cool. Nordstrom. Nej, eller jag menar Kylie Cosmetics. Glad att den inte kom till Sverige så att massa köper den. Finns mycket bättre kalender ute. Tack för att du kikade på dagens video. Glöm inte bort att tävla om den. Jag har ju ändå redan köpt en åt er. Så glöm inte bort att tävla om den redan nu. Så blir jag jätteglad. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera. Så syns vi igen i min nästa video.